Det här. Den här kärna element här. Fortsätt att spela lite Life is Strange. Continue. Ja, man kanske skulle ändra den när man kan göra den nu på en gång. Ja, det gick. Tack. Resume. Okay. Uh-oh, det var dina... Eller vad är hennes... Vad har du din
Ja, där har vi appen. Vad hade vi i min telefon här? Ja, nej, jag ska säkert hitta. Antagligen ska jag hitta ett par nycklar till. Okej. Jag kan stänga den här innan den är close.
Food. Okay. Kan jag gå ut? Det känns som jag ska ha honom och... sätta mig här också.
Jag måste ha någonting för att kunna täcka det här, antar jag. Det måste ju finnas någonting jag ska. Jag ser inte någonting här. För det måste finnas någonting jag kan lägga där på. Nej, ingenting här. Books. Okej, vi kan väl göra sådär då. David Manson locked. Enter password, not David. Aha. Jag har kollat den här. Ja, det var den där maten nu. Ja. Ja, så jag kan gå upp nu då.
Har ingenting här ute än då. Ingenting där. Ingenting där. Ingenting här. Här. Ingenting där. Ingenting där. Där. Ingenting där. Mail. Nu har jag kollat på. Ingenting här. Ingenting där. Good. Ingenting här. Det är bara maten igen. Eller det är någonting där inne. Look. Där var bara den där TVn. Där ingenting. Ingenting du kan öppna där. Ingenting du kan öppna här. Target. Gun. Där var någonting där uppe. Det var bara den där. Ja, det är dörren som är där bakom. Open.
Jag vet inte varför. Så jag har ingen aning om vad jag ska göra. Jag ser någonting med den här. Du står ju bara och kollar på den, där kan det ligga någon kan. Jag har ju fattat sett. Ja, där uppe har vi någonting. Då ska jag. Nähä. Där. Måste jag ha någonting som jag kan stå på. Jag kan inte. Oh, här.
Okej. Tog lite tid, men vi fick i alla fall tag i. Turn off. Vad hade vi i hennes rum då? Det här eller?
Varför ska jag gömma mig någonstans? Det finns ingenstans att gömma mig. Jag undrar om jag kan det blir bra där. Och det finns inte där, throw away. Hide.
Vi behöver inte ändra någonting. Ja, det där var nog lite bättre. Ja, nej, vi drar härifrån. Ah, där är enda fyran ju. Oh dear. Att du hade den där drömmen. I owe you. Thanks for today. I'll call you later. No problem. I still have to tell me your big. No problem. And you still have to tell me the big secret.
Så det. If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
Eller skulle jag kanske ha... Chloe, you're here. I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks. Max, what's going on? You totally blacked out. I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado. Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years. You just zone. No, no, I saw it. Och inte från mina I could actually feel the electricity in the air. Eller när de pratar, come on, take a breath, okay? Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore. Talk to me, Max. I had this same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy. But high, right? Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom? By reversing time? Yeah, sure. I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die. I was able to go back and hit the fire alarm. Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max. I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless. You need to get high. It's been a hell insane fucking day. What the hell is this? Snowflakes? It's like 80 degrees. How? Climate change. Or a storm is coming. Max, start from the beginning. Tell me everything. Så jag kommer avsluta den här videon här och sen
Fortsätter vi med episod 2. Då får ni ha det bra. Det är spännande. Intressant story. Får det bra i alla fall. Hej då.